ska presentera nästa låt. Jag skrev den här efter jag hade träffat min morfar som är gammal och skraltig. Och liksom han sa det att folk... Den är riktigt nära att börja ske, men helt plötsligt tittar folk på dig helt annorlunda. Du är samma människa du alltid varit, men... Så där, kroppen kanske inte funkar lika bra som den en gång gjorde. Och man får liksom inte vara med längre. Men djupt där inne så är man ju samma människa. Man är fortfarande 14. På sommaren är det fint som nu. Det är bra att komma ihåg, för ibland känner man sig så jävla trött bara att man är 40. Men allt börjar ju om hela tiden. Anyone in there? No, no, no. I think I see you among the shadows. They still cling to the wall. Your mind feeds them.